Spela inte in bollen i luften, för där vinner man ingenting. Spela den snett bakåt, det har vi sagt. Precis där befinner han sig, precis där sätter han bollen i nätbocken, en chanslös bort i kagen. Och så blir Bakircio glad med bollen. Släpp in honom till Hassani, som rundar målvakten. Vad blir det av det här? Han håller in, tillbaka, 1-0 Sundsvall! Rönnar med Sigur Jonsson, precis som senast lagen mättes. Då får hela mål gjorda. För den som får bollen i det där läget, Krogarsson, den som vinner tillbaka den och skapar den här attacken egentligen. Hassani, Zeliten som inte var offside. Gerson till Sigur Jonsson. Sigur Jonsson kvitterar. Det är efter till Stockholm. Stålman, Runar Mar, Sigur Jonsson ger 1-1.